Gunilla Perssons visar upp okända pappan, så synd. Hollywoodfrun Gunilla Persson har i många år delat med sig av sitt liv på TV. Men en person som tittarna inte vet så mycket om är hennes bortgångna pappa. TV-personligheten och Hollywoodfrun Gunilla Persson, 64, har under många år visat upp sitt liv och sin familj för tittarna. Bland annat har vi fått se en hel del av dottern Erika som Gunilla har uppfostrat på egen hand. Erikas pappas identitet har aldrig offentliggjorts. Men trots att Gunilla varit väldigt öppen med sitt liv finns det en annan person som tittarna inte vet så mycket om, nämligen Gunillas pappa. Gunilla Perssons nya bild på sin pappa, varma orden. Det är på Instagram som Gunilla väljer att dela en bild på sin pappa för första gången på länge. Bilden visar vad som ser ut att vara ett gammalt fotografi. Hon har även med en bild på skådespelaren Humphrey Bogart. I bildtexten börjar hon med att skriva: "Så synd att fotografier gulnar. Håller på och letar efter originalfotot av detta som finns någonstans. Mamma och jag tyckte alltid att pappa liknade Humphrey Bogart. Samma mun, samma panna, ansiktsform, samma näsa och känsliga ögon, fastän pappas är blå." Gunillas mamma Iris Persson gick nyligen bort efter en lång tid av sjukdom, och även hennes pappa har tidigare gått bort. Gunilla Perssons hyllning till bortgångna pappan, min hjälte. Men i sin text vill Gunilla ändå hylla sin bortgångna pappa på farsdag som inträffade i USA. Hon fortsätter med att dela med sig av kärleksfulla ord. "När vi vet och tror att de älskade som gått för oss till Gud lever, då använder vi oss av presens. Pappas ögon är blå, hela hans varelse är gjord på nytt precis som Gud har lovat och är nu i samma form som han var här, ung, frisk och vacker", skriver hon och fortsätter. Och tänk vilket jubel och vilken lycka för mamma och pappa att vara tillsammans igen. "Glad amerikansk farsdag till min älskade pappa. Du är den bästa pappan i världen, min hjälte."